Länk i beskrivningen till någonting som jag verkligen gillar. Som sagt. Ja, om ni kanske ser den från live. Ja, de är live just nu. De ska möta Skellefteå. Och som sagt, skriv i kommentarerna om det går. Jag kommer länka en länk i beskrivningen till deras YouTube-kanal. Och följ dem om ni vill. Alltså, ni måste se till mig. Jag tycker att de är skitduktiga. Som sagt, de är ju världsmästare i Europa förra året som sagt. Men ja. Så hej då, Dab Boys mus. Skriv mus om du ska titta hela denna video. Och som sagt, skriv i kommentarerna om ni vill att jag ska göra fler spelvideos. Och lura folk sånt där. Oh my god, jag lurar Theo Johansson. Ja, men vi hörs. Hej då.